Kill Killy. Like the snipers därifrån. Oh fuck. Social kameleon passar in i alla kretsar. Social paviljong. Ja jävlar alltså, apropå paviljong. De ska riva ett helt bostadsområde här i Nykvarn och under tiden får de bo i paviljonger. Alltså förstå, ja förstå. Jag bara shitar mig eller bara flytta. Ett helt jävla bostadsområde. De bara ska riva och bygga nytt. Ja och tack. Nej, det var ju vi som skulle göra det. Nu blev jag sådär ledsen. Selfless igen. Vad menar du med igen? Jag hade ju det innan. Mm. Men han inte använder. Här har du varit med. Du har ingen ammo box va? Nej tyvärr. Jag har en precision airstrike. Oh, fyrhjulig. Nej det där. Det där tolererar vi inte. Men driver du? Fan, där höll jag på att bli förbannad på riktigt. Oh, sänker bounten. Nice jävla bar. Jag vill inte hänga. Oh, vill du droppa pengar? Droppa ett läget så här. Jävla snabbarna blir vi då. Det är därför jag ibland råkar kasta vapen och grejer. Jag trycker bara. Jag har inte riktigt koll på vad jag gör. Friendly UAV overhead. Vart är den där någonstans? Jävla folk det. Ja nej, fuck det. Jag kommer upp till dig. Skjuter vi på. Move here. Fan då. Jag sköt fyra skott, missade varenda jävel. Uh-oh. Nu får folk där uppe. Designated target for airstrike. This is Striker 3-1, good copy. Strike him out. Enemy UAV overhead. Shots missed. Shots missed, man. Nej, you don't see. Invaded the enemy track. Good work. Good work. Cracked. Åh, oh, råtta. Tango removed. Bastards. Bitch. Bitch better have my mind. Surface her. Extra medical here. Friendly UAV overhead. Enemy UAV overhead. Enemy soldier incoming. Oh fuck. Oh fuck. Han landade där. Oh! Bitch. Han tappade skon. Kolla! What the fuck? Nej, jag ser han inte. Nej! Han tappade en hela guldfot. Hård som fan var.